Preludierna är avklarade så gott som. Domaren Peter Fröjdfeldt, en mycket rutinerad derbydomare. Han dömer var och varannat Stockholms derby. Ja, han har stort förtroende för honom, så att det är kanske rätt att han ska ta dem. Han gjorde en strålande insats förra gången jag var på den här arenan i derbyt, så att se om man kan följa upp det. Han rankas ju som nummer ett bland de svenska domarna. Och Pelle, du har koll på laguppställningarna. Ja, vi har ju kollat på dem en gång, här kommer de igen då, och det snackas då som sagt om mittfältskampen där, men jag tycker även att det kan vara kul att kolla på de anfallarna i lagen här. Och Peter Andersson då istället för Charlie Davis i Hammarby då, tillsammans med Paulinho, och hur de kommer igång ordentligt. Och då om vi lägger över där till Djurgården också där med Jones, Kusi, Azar, vad han kan ställa till med. Daniel Sjölund vet vi förra derbyt att han gjorde någonting riktigt bra med två mål där och avgjorde det hela. Så man kan följa upp den insatsen nu på anfallspositionen. Ja, det är ju inte hans vanliga position. Sjölund är ju för det mesta mittfältare, men det är alltså stora skadeproblem när det gäller anfallsspelare i Djurgården. Mattias Jonsson, Mikael Dahlberg, Quirinho till exempel borta. Richard Kingson, sin näst sista allsvenska match kanske, om nu inte Hammarby lyckas signera nytt kontrakt med honom efter de två matcherna. Men första juli går hans kontrakt med Djurgården, eller med Hammarby, ut. Jamaikas landslagsmålvakt. Så det kastas in en massa saker som vanligt, inte minst bananer gäller ju när det är derby med Hadembo Toray inblandad. Ett fånigt inslag i matchbilden. Idiotiskt till och med. Ja, jag håller med. Jag vet inte varför de fortsätter med det. Det är inte ens, om man nu någonsin har tyckt att det var roligt, så är det definitivt inte det nu. Men det är bara bedrövligt och precis som du säger, fånigt. Sigge Jonsson, Peter Fröjdfeldt. Nu gäller det att få klartecken ifrån Kanal Plus att matchen kan börja. Vår studioman har lämnat detta klartecken. Djurgården rullar igång bollen. Arnäng in till Koncha. Alltså Djurgården i mörkblått förstås och Hammarby i grönt och vitt. Det är Hammarbys hemmamatch. Och anledningen till att spela på Råsunda, det är ju att förra gången de här bägge lagen möttes var det på Söderstadion, och den matchen avbröts i, tror jag, 57:e minuten. Skandalmatchen. Ja, oerhört tråkigt för fotbollen då. Det som hände vid den tidpunkten då. Så att det är väl rätt då, man inte kan garantera säkerheten. Här Råsunda är ju den säkraste arenan och det vimlar av vakter av olika parteringar på och runt arenan. Hörna. Djurgården. Daniel Sjölund knorrar in bollen, för alla står placerade vid mållinjen som ni ser. Så gäller för Kingson att komma ut, och det hade han ju svårigheter med senast mot Halmstad. Ni såg de bägge situationerna som Jens Källström spelade upp där Halmstad gjorde två mål. Just på fasta situationer där man omringade Kingson. Solvi Ottosen. Tony Koivars då, det var mittbacksparet i Djurgården. Jan Tauer. Och att jag talade om ryggskott, det var ju beroende på att han gjorde mål med ryggen mot IFK Göteborg senast. Utan att egentligen veta om det. Träffad av ett Niklas Alexandersson-rensning. Tauer, tysken där från Eintracht Braunschweig. Jons Kusi Azar. Nickade bollen vidare till Sjölund som vinkades av för offside. Traoré. Med förflutet i den danska ligan, en dansk mittback alltså. Egoren är det som är sist på den där bollen, och Tauer får kasta inkast på nytt. Upp mot just Traoré. Arnäng, Kovac som var så duktig senast. Och så slår man säkert tillbaka till Kingsen.
Erkan Seng in med den där crossbollen. Laitinen på andra sidan. Paulinho i straffområdet. Där är han, ja. Bra spelat och en bra löpning av Paulinho. Ja, det är en väldigt olustig situation också för målvakt när Fademo Taraj tar beslutet att ge sig ut i den där situationen och slänga sig. Det är så lätt att man träffar fötterna och att det blir en straffsituation. Och det hade varit naturligtvis helt onödigt i och med att Paulinho hamnade rätt långt ur vinkeln där. Men Fademo Taraj var riktigt illa ute, det såg ni på reprisen. Första hörnan för Hammarby slutar på det där viset. Enrico gör det där bra när han hittar Sjölund och Sjölund försöker spela vidare. Långt ut mot höger gör det också. Lance Davids. Sydafrikansk landslagsman emellanåt. Lagkapten i U23-landslaget i Sydafrika. Inkast för Djurgården som har börjat aggressivast. Och det handlar ju mycket om aggressivitet i inledningen av såna här laddade derbymatcher. Offside vinkat. Ja, helt rätt. Det står en assisterande och vinkar där. Däremot onödigt att gå in i den här tacklingen. Men i och för sig är det hög ljudvolym här inne så mycket möjligt att Sölvi Ottosson var som att han inte hörde att det var avblåst. Men långt efter avblåsning så attackerar Ottosson Paulinho som var offside, klart och tydligt. Ser faktiskt ut som att Paulinho har uppfattat att det var en slappnar av lite grann. Det är helt korrekt naturligtvis med avvinkningen. Paulinho på benen igen. Det finns en del utländska agenter på läktarplats och de tittar naturligtvis bland annat på just denne Paulinho. Tekniskt skicklig avslutare i Hammarby tidigare i Örgryte. Det kommer ni ihåg. Sleiman. David Johansson. Egoren. Johansson igen. Erkan Sengin. Shanko då mot sina gamla klubbkamrater på Råsunda. Det måste kännas lite annorlunda för Lolo Shanko som ju från Djurgården gick till AIK Aten innan han kom tillbaka till svensk fotboll. Malmö FF och nu Hammarby. Kovac. Han var ett levande energiknippe i matchen mot IFK Göteborg, gjorde ett drömmål, ribba in precis innanför mållinjen. Förbundskapten Lagerbäck och Hellströmer på plats också ifrån förbundet. Starkt nickat av Sölvi Ottosson. I ny närkamp med Paulinho. Jons Kusi Azar. Suleiman Sleiman. Sleiman som ju är Hammarbys Magnus Erlingmark, om ni förstår vad jag menar. En spelare som man kan använda egentligen i alla positioner. Han har spelat lite här och var också. Nu är han mittback. Efter det att Max von Schlebrügge försvann utrikes och han har skött det lika bra som man brukar sköta de andra rollerna. Väldigt pålitlig spelare. Han är ju snabb och väldigt, väldigt aggressiv. Tidigare var han lite dum aggressiv tycker jag. Han gick in väldigt fel in i många situationer. Men som vanligt med ålder och rutin så värderar man bättre. Och det tycker jag han gör nu för tiden. Han har blivit förståndigare. Jons Kusi Azar nickade, det såg ni. Richard Kingsson ska sparka ut. Enorm ljudkuliss, precis som det ska vara och som det brukar vara. Frispark. Djurgården på nytt. Egoren kastar bort bollen och får sig en liten tillsägelse av domare Fröjtberg.
Arnäng. Som ska ligga där lite defensivt och samla bollar. I Djurgården. David Concha. Iväg med bollen till ett inkast för Hammarby. Ja, man märker att än så länge är tempot lite högre än vad de klarar av. För att de pressar och stressar och går in i duellerna så att passningsspelet kommer inte igång alls. Utan det blir väldigt mycket ett tillslag, lite på chans. Och som sagt var, i derbymatcher så är ofta aggressiviteten och tempot högt uppdrivet från start och spelet. Därmed ganska frånvarande. Frispark igen. Koivasto, mycket nickskicklig. Egorenu är det också, där är Paulinho i en ganska bra position. Ja, och det är inte bra vinkat heller, utan han ligger på rätt sida. Och två gånger han är framme nu in i straffområdet och har inte riktigt koll på honom än. Hammarby-spelare däckad utanför straffområdet. Det är därför vi inte kommer igång med spelet. Det är den här nickduellen. Han får bakhuvudet. Sebastian Egoren. För två match. Men han är på benen igen. Power. Ser ut som om han har blivit över från Woodstock-festivalen för länge sedan. Något otidsenligt Kiffy-utseende. Men han har alltså spelat till sig en ordinarie plats i Djurgårdens backlinje och har sett stabilare ut på sistone än man gjorde inledningsvis. Trots det menar du nu? Ja. Får försöka släta över vad jag sa om hans utseende. Sleiman och Traoré. Och David Johansson i samarbete. Johansson upp mot Paulinho och Egoren fyller på, gjorde det bra. Ottosen rensar undan. Sanko, Ottosen igen. Och Sanko igen. Erkan Sengin, bra flyt som ni vet i de där dribblingarna. Får frisparken med sig efter knuffen från Enrico. Komat, Concha, så sticker Davids i djupled men bollen når inte honom. Fortsätt spela, säger Fröjdfält. Sleiman med bollen. Ja, helt rätt tanke annars. Davids var på gång att löpa in mellan inneback och ytterback och passen kommer ganska rakt men alldeles för lös, alldeles för kort. Men når man fram med den med kraft ordentligt och hittar tajmingen i löpningen så är det ju underbara passningar och anfall. Bra nickat av Paulinho. Petter Andersson, Concha bryter framför fötterna på Aris Laitinen. Mattias Concha. Med en Arlandskamp i bagaget och jag tror att Lagerbäck är ganska intresserad av att titta på Concha också i den här matchen. Laitinen in med bollen. Där är han väl offside igen, ja. Paulinho Guara. Johansson i ryggen på Enrico, inget ofysk. Sanko, Emil Johansson på den där kanten som tränare Tony Gustafsson tog med sig från Degerfors. Och så kommer Enrico och nu kan det bli farligt. Sjölund utanför och Kusiasare där, just Kusiasare. Enrico
De tog lite för lång tid på sig. Han kunde ha spelat i bollen vidare till helt fri i Sjölund. Ja, ett otroligt bra läge för Djurgården som startas av att Hammarby, jag tror att det var Chanko, jag är inte helt hundra på det, som slår en sån här, som man brukar säga, vansinnig passning rätt över planen där. Där det är oerhört viktigt att man då har precision och når ända fram. Gör man ett misstag, slår den för kort, så då smäller det bara till och sen så är det kontringen. Och det är precis sådana där lägen som i dagens fotboll det ofta blir mål på. Misstag på mittplan och så snabba anfall. Enrico i huvudrollen där alltså, och ja, han skötte väl den inte helt klanderfri. Att första läget där så var det fint, men sen blev det lite mer omständigt. Eguren. Ottosen vaken den här gången före Paulinho. Aning. Power. Enrico igen. Bra jobbat av Eguren. Sengin. Paulinho tar en löpning. Sengin. Ja då, Petter Andersson. Petter Andersson snubblar på bollen. Ja, han får inte med sig bollen och stannar upp i situationen och försöker ta med sig den i efterhand, och då blir det att han snubblar till, och någon straff känns det inte som att det är i det där läget. Men en mycket bra löpning av Paulinho som gjorde att det öppnade upp den där ytan. Lens Davids. Ja, det har bra inspel. Förbi Sleiman men inte förbi Traoré. Ja, det har öppnat upp sig de senaste minuterna som ni märker. Lite friare ytor, lite mera spel. Inte så mycket täta närkamper som det var de första 10 minuterna. Emil Johansson igen där ute. Och Laitinen. Chanko. Offside på nytt, Paulinho. Ja, passningarna kommer något sent. Det är det ena, men sen så måste naturligtvis Paulinho också tänka sig för. Petter Andersson här alltså. Ja, den där löpningen av Paulinho som öppnar upp hela mittförsvaret där. Men Petter får inte med sig den, och ser vi att det definitivt inte ens är i närheten av en straffspark. Utan det är helt enkelt så att en dålig bollmottagning, han får inte med sig den. Nej, han ramlar av egen kraft, den saken är helt klar. Och ni Koivars då, Fadembo Toran. Match. Vänder på spelet tillbaka mot Koivasto då. Bra brutet av Sleiman. David Johansson. Inkast Hammarby. Från Södertälje. Han spelade i Södertälje FF och i syrianska Sleiman innan han hamnade i Hammarby. Han är en riktig trotjänare i Hammarby. Petter Andersson. Chanko. Emil Johansson där ute. Bra spelat. Laitinen. Upp på handen på honom. Sköjdpett låter det gå. Emil Johansson. Paulinho. Petter Andersson igen. Och så Tower där inne. Jag tycker att Hammarby hittar ett ganska rörligt spel nu ett tag, men de fyller på med väldigt många spelare, så gör de ett litet misstag så ligger Djurgården direkt och har möjligheten, som Nune Tauer då, som inte lyckas med passningen sen, vinner bollen och tar sig fram. Då har Hammarby många spelare på fel sida, så det finns reella möjligheter för Djurgården att kunna kontra. Chanko, Eguren, David Johansson, Chanko igen. Ritar en liten triangel där nere på Råsundas mycket fina gräsmatta. David Johansson. Ottosen har visat att han är väldigt säker i huvudspelet inledningsvis. Sengin tar åt här bollen med handen. Tyckte att han skulle ha fått frispark, får alltså naturligtvis då frisparken emot sig istället. Davids centralt den här gången. Möter Chanko, tar sig ut mot kanten. Det görs Concha också. Mattias Concha. Sjölund. Aning. Mera Concha.
Ytterstensen. Ja, det blir nog hörna av det där. Bollen studsade tillbaka upp på Sleiman och ut till hörna. Bra jobbat av David. Ja, Sleiman försöker rädda situationen och slå en liten tåfjutt på Davis där för att få insparken. Men så studsar den tillbaka på honom, precis som du säger. Och så omringar man då Ghana-målvakten och inte Jamaica-målvakten Kingson. För att han hette Kingson, som jag trodde att han var från Jamaica, det är snarlikt huvudstaden där. Djurgården, Ademo Toray och den är Kingson. Ja, bra fight. Gör ett bra jobb Djurgården då och jobbar fram bollen till Kusiasare i slutändan. Kusiasare som gjort två mål i årets allsvenska. Och det är faktiskt bästa målskytt i Djurgården på. De har tre stycken tvåmålskyttar. Enrico, Sjölund och Kusiasare. Och Sjölund gjorde ju bägge mot AIK i det förra derbyt här. Sängin rycker med Enrico. Och skaffar sig ett inkast. David Johansson. Enrico hinner upp och blockerar. Mera Johansson. Rakt på första man. Aning. Komac. Kusiasare låg på offside-gränsen. Komac knuffas ner av David Johansson. Här är helt rätt att det blir avblåsning där. Men Hammarby-spelaren är väldigt, väldigt aggressiva i, och har definitivt bestämt sig för att gå hela vägen in i situationen och inte stanna upp. Det är någon halv meter innan och låta Djurgården vända upp. Komac. Jons Kusiasare satsar på skott därifrån också. Ja, en svår sak han försöker sig på, men ändå helt rätt tycker jag. Får man på en hyfsad, det behöver inte vara så hårt, utan får man bara rätt båge ifrån den där positionen så brukar det kunna vara rätt farligt. För inte alltid målvakterna står och på tå ordentligt, utan kan stå lite på hälarna när de inte riktigt med. Ja, det är just i de där lägena också när man lyfter upp bollen och slår på volley på det där sättet som bollen kan sjunka väldigt snabbt och lura målvakten. Det visste vi förut, en riktigt bra huvudspelare. Jons Kusiasare. Framspelad av Sjölund. Ja, bra boll in. Hörna på nytt. Bra jobbat av både Sjölund och Kusiasare. Annars hade det nog blivit frispark. Den assisterande vinkade borta också i en tackling på Jons Kusiasare. Det är Traoré som sätter in den där tacklingen lite sent, eller väldigt sent. Och den assisterande vinkar redan där, men Freutfeldt väljer att ta hörnan istället. Oerhört kvicka Djurgårdsspelare i den här situationen. När de vann bollen så var fyra stycken centrala spelare som stack iväg på en gång. När man såg att det fanns en möjlighet att ta sig fram i avslutningsposition. Sjölund igen då med vänsterfoten. In mot Kingson. Som kämpar sig fram i den här situationen. Och slår ut bollen till en ny hörna. Ja, jag tycker att Sjölund har ganska bra precision på sina hörner så här långt mot den här främre stolpen. Det är trångt där som ni ser för Kingson som försöker skaffa sig utrymme. Bortnickat två gånger om. Och Emil Johansson sedan med en liten skarvning ytterligare undan med bollen för Hammarbys del. Petter Andersson vinner närkampen och därmed också bollen. Och bollen på nytt. Ja då, varför inte försöka? Paulinho igen.
Jag tror faktiskt att publiken skriker skjut allt och sen tvekar först men sen säger jag okej då, jag går väl på det där skottet i alla fall då. Och då känns det lite som att det är fel läge för han kommer så nära motståndarna och han får stanna upp lite och har inte riktigt samma svängutrymme då med sin pendel med skottet. Och det blir inte, känns inte riktigt som han tror på det när han avlossar det där skottet. Power, Kingson. Vart då vinner Nick Tuelle med Paulinho den här gången. Vi börjar om med Richard Kingson och David Johansson. Shanko, Egoren, Emil Johansson här ute. Boris nedträff på bollen. Kör med inkastet då. Emil Johansson är där och nickar den vidare. Vi har ett nytt Djurgårdsinkast. Konča. Återigen bortnickat av Emil Johansson. Bra kombinationsspel ända dit. Där Sölvi Ottosen enkelt kan bryta. Sjölund. Fälld av Shanko. Frispark förstås. En av många allsvenska spelare som har startat sitt stora fotbollsliv så att säga i Degerfors. Frispark Djurgården. Arnäng, Tower. Enrico gör det här mycket bra. Kommer långt fram. Men det är också bra brutet av Laitinen. Ja, riktigt bra brytning. Men fint, fint anfallsspel av Djurgården. Och framförallt Enrico som det är den där typen av initiativ man måste ta. Det där är bara själva tacklingen. Det ser ut som en straff från den där vinkeln. Men, ja, det är bra gjort av Laitinen. Han är på bollen. Jag tycker det är helt rätt. Men det initiativet som Enrico tar från början där, han tar, jag tror det är Sebastian Egoren, han tar sig förbi och det räcker, det öppnar upp då en yta och sen tar han ett väggspel och sen är han in i straffområdet. Bra klass. Det sades ju att när Enrico värvade så var det mest för att han skulle få Quirinho att fungera i Djurgården. Men det är Enrico som har tagit den ordinarie platsen och Quirinho är fortfarande utanför laget. Mångmiljonförvärvet ifrån Brasilien som det talade så mycket om förra säsongen. Petter Andersson, bra fart här också. Laitinen försöker få in bollen till Paulinho. Ottosen aggressivt mot Laitinen som håller rundan och gör det bra. Egoren. Mycket bra av Laitinen. Ja, en lurig passning han lägger fram där till Egoren. Men å andra sidan så slarvar han i första läget som är det bästa läget där Hammarby har ett riktigt bra anfall på gång där. Men där han inte får förbi bollen förbi den första försvararen och det stoppar upp ordentligt. Enrico jobbar framgångsrikt mot David Johansson. Och det är bollen till Sjölund så när. Och så sätter Erkan Seng in fart bakom ryggen på Jan Power. Precis det som Fjällström talade om tidigare. Sengin. Ja,
han hade nog hoppats på att någon skulle dyka fram där bakom backlinjen, men det var lite väl optimistiskt. Ja, jag tror det var ett skott, och Petter Andersson var med i tidigare läge på ett tidigt inlägg där han hade kunnat skruva den förbi Djurgårdens backlinje, men i slutändan så hamnar de så långt bak, då försvinner den möjligheten och då har han ingen annan att passa. Han har inte kraft till att utmana och dribbla, och då går han på det här faktiskt rätt meningslösa skottet, för det är ett dåligt läge, ett dåligt beslut. Erkan Sengi. Men den här matchen innehåller otroligt många bra kontringsmöjligheter. Båda lagen har haft möjlighet, men de når inte ända fram. Sista passningarna, eller sista dribblingen, eller sista mottagningen har inte lyckats så här långt. Men det har funnits jättebra lägen för att kunna ta ledningen. Chanko, bra i den här närkampen, vinner till och med inkastet. Sengin igen, tappar ut bollen över sidlinjen. Snart halvtimmen spelade alltså på Råsunda. Strålande väder, fin gräsmatta och allt bättre fotboll. Fortfarande 0-0. Frispark när det går en fäller Kovac. Sigge Jonsson på benen. Med ett proffsförflutet i England, bland annat Sheffield Wednesday, Barnsley och Arsenal. Och så är Örebro sportklubb dessutom. Där har ju du varit också. Ja, precis. Han hade en riktigt bra status i Örebro. Han var faktiskt taget kung i det laget då. Tuff mittfältare. Kovac. Tower. I väg med boll. Man är ju lite imponerad av hejaklackarna som håller igång enormt hela tiden. Det är bara på Djurgårdsklacken. Bra gjort av Viguren. Vänder bort mot Emil Johansson. Som också gör det bra. Lightin ändå. Ja, det är mål! Eguren lurar Fadim Boturay. De tror att Eguren ska komma åt den där bollen. Men jag tror den går raka vägen in. Harris Laitinen slår inlägget. Och frågan är om Eguren touchar den där bollen. Ja, det tror jag att han gör. Men ett mycket, mycket bra inspel och en bra löpning från Eguren också. Och Djurgårdens försvar är inte alls med. 1-0 till Hammarby i den 30:e minuten alltså. Och du har nog rätt i att det är Goren som är målskytten. Vi ser det här. Ja, han rör den. Nickar in den elegant förbi Fadim Boturay. Bra inskickat igen ifrån vänsterkanten av Laitinen. Men det är slappt försvarsspel. Det är tre stycken Djurgårdsförsvarare som står och tittar. Och har inte riktigt möjligt vem det är som möjligtvis missar. Tower är den som i alla fall har honom framför sig i den där situationen. De andra två försvararna springer han bakom. Mycket möjligt att Tower ska kunna se det där tidigare och gå in. Men jag låter det vara lite osagt så här långt. Vill även lyfta fram Emil Johansson som var den som startade upp det här anfallet. Och visserligen bara la ut en liten enkel passning ut till kanten till det här inspelet som sen kommer och som det blir mål på. Laitinen och Petter Andersson i det samarbetet. 1-0 till Hammarby. Ja, fast det är inte så att Djurgården har väl hamnat i underläge i de två tidigare matcherna och vänt. Så att de behöver inte ha någon panik. Och faktum är att sådana där saker brukar man kunna plocka med sig rent mentalt i matcher. Att ja, vi har klarat av att ligga under tidigare. Så att vi jobbar bara på. Har vi tre tillfällen i Allsvenskan den här säsongen. Helsingborg, AIK och IFK Göteborg. Så har de vänt underläget till seger. Emil Johansson tappar ut den här bollen. Ja, det var väldigt omarkerad han fick komma där. Eguren ifrån mitt plan. Ingen upptäckte honom mer än Laitinen då. Där kommer Paulinho. Han är mot Torai hinner före. Ja,
Sjölund. Försökte hitta Enrico. Sjanko, Emil Johansson. Petter Andersson först på den där bollen, det gör han bra. Och han går runt. Ottosen också. Petter Andersson. Ja, det är inte långt ifrån en straffspark det där naturligtvis. Knuff i ryggen, men Fröjdfeldt visar dykartecknet. Ja, men han, det är i sista läget, det är snarare närmare straff i första läget när han precis har slagit tunneln och tar sig förbi. Här kommer reprisen. Det är Sölvi Ottosen som i det här läget, ja. Där Sölvi Ottosen tar ett grepp runt på axeln så att säga. Men han hinner släppa ganska snabbt så det blir ingenting. Sen tycker inte jag att det är någonting. Nej, jag håller med dig. Det är som förra gången när Petter Andersson ramlade, att han ramlade mest av egen kraft. Oj! Enrico med en härlig volleyträff som dyker precis över ribban. Ja, det kommer han mycket, mycket bra inlöpande. Får på en mycket bra träff också. Lite turligt, men det ska det ju vara ibland. Får nästan för bra träff för att det stiger bollen istället för att få en liten knorr och ner under ribban. Ottosen nickar bollen men ner mot egen backlinje. Fightas sedan med Guren och vinner den fighten. Jonskos Jassare däckar Emil Johansson, huvudskada, och då ska man blåsa av. Han blåste inte frispark alltså, utan han blåste av för att han såg att Emil Johansson var huvudskadad. Nej, helt rätt med beslut. Ja, det ska man göra enligt reglerna. Han står väldigt bra där, Fröjfeldt också ser situationen ganska snabbt. Så. Ja, matchen har verkligen skjutit fart efter de inledande 10 minuternas hårda markeringsspel. Så har det öppnat sig. Ja, jag tycker det var en jättebra halvlek, underhållande. Och precis som du säger, i början var det mest kamp, och det är så som det brukar kunna se ut i de här matcherna innan det öppnar upp, innan spelarna börjar bli lite inte riktigt lika noga med sina positioner då. Visserligen brukar det ta lite längre tid än kanske 10 minuter, en kvart, men sen fanns det läge, sen hade det varit helt öppet för båda lagen att kunna utnyttja ytor i snabba anfall. Petter Andersson omkull i straffområdet en gång. Han gör det igen. Enrico omkull den där gången. Peter Fröjdfeldt har läst situationen rätt varje gång. Ja, helt korrekt. Och det är ingen överraskning. Den här killen från Eskilstuna, domaren, är högt rankad inte bara i Sverige utan också i världen. Det är ju alltid med de stora slutspelen i fotboll. Emil Johansson beredd på att springa in igen när domare Fröjdfeldt uppfattar hans bäster ifrån sidlinjen. Kusias Arre jobbar hårt tillbaka där också. Lance Davis på den här kanten tillsammans med Sjölund. Så kommer Emil Johansson tillbaka i spel. Jag undrar ändå om de inte var lite osäkra på hans status ändå, för de såg till så det blev en skicka upp en spelare för uppvärmning på en gång när det här hände. Och om det inte är någon annan som möjligtvis går omkring och lite småskadad, men de har inte sett någonting i alla fall. Ja, de såg ut att de var lite oroliga, även läkarna, när jag tittade ner. De släppte inte någon omedelbart, utan körde lite snack och lite tester med honom som man gör när man är lite orolig för att det kan vara en hjärnskakning. Ja. Hörna Djurgården framför Djurgårdsklacken. Kingsen kommer åt att boxa undan. Kovac upp i luften igen. Undan av Light av Emil Johansson. Koncha. Ja, det är väl Gunnar Tor Gunnarsson tror jag som upp backen i Hammarby och värmer. Om det nu ska behövas ett byte. Emil Johansson kommer väl att lämna själv
någon sorts besked inifrån planen. Paulinho tar inkastet, det där är Emil Johansson, ser ju rätt pigg ut nu. Bra spelat. Eguren tar chansen att skjuta. Eguren, målskytten. Och så här såg det ut alltså. Inlägget kommer där. Ja, och inspringet kommer där. Och det är, här är ju självklart att när jag ser de här bilderna som jag inte riktigt, det gick så fort för att jag hann inte riktigt uppfatta det, men det är Tower som måste göra någonting åt det. Han står och sover fullständigt när Eguren kommer löpande här. Och han är den enda som har blicken på honom. Och mycket dåligt försvarsarbete. En vaket gjort av Eguren. Som vi har lärt oss är en av allsvenskans bästa och effektivaste mittfältare. Petter Andersson tar en löpning. David Johansson in i straffområdet efter att ha lämnat över bollen till Petter. Lance David haltar något, har ont i baksidan av ett lår, erfar vi nerifrån planen. Emil Johansson över från vänsterbacksplatsen för att slå den här hörnan. Inga problem för 196 cm Toraj. Sebastian Eguren. Petter Andersson. Johan Aling. Enrico. Det är bra spelat av Aling. Kingsson kommer ut bra också. Konstigt agerat av Suleiman Sleiman tycker jag där. Borde kunna läsa att den där bollen ska komma. Här kommer David som alltså har bytt kant till vänsterkanten, på bollen för långt ifrån sig. Andra gången det kommer en sån här sidledspass på mitten som Djurgården har möjligheten att kontra på. På match som vi inte har sett så mycket av, som vi gjorde senast i matchen mot IFK Göteborg. Jag tycker ju längre den här halvleken har gått så tycker jag att Hammarby har vunnit det här så kallade slaget om mittfältet. De har varit mer aggressiva både från försvars i försvarsfyran och mittfältspelet. Även om Djurgården har möjligheten att, som jag var inne på flera gånger, kontra i många olika lägen. Men när de ska ta emot, så väldigt sällan de lyckas vända runt. För Hammarby-spelarna direkt upp i ryggen och trycker till och stör. Aning. Ja, det är bra. Koivar står där borta, spelar in bollen, men till Hammarby-försvarare. Och Emil Johansson kan rensa. Och Konca och Toran. Ja, målskytten är väl mittfältets kung också, i Gurren än så länge i matchen. Ja, han är som vanligt duktig och arbetar enormt hårt. Här kommer han igen. Upp i ryggen på Komac och sedan i nästa läge på Aning. Med hjälp av Sengin. Komac, Sleiman, Emil Johansson. Har jobbat av Enrico i nästa läge. Eguren får sig en ordentlig kurs av Jons Kose Azare. Han markerar lite väl onödigt Kose Azare i den här situationen. Frågan är hur mycket det egentligen träffar. Men han markerar väldigt fult och visar en rejäl stämpling. Men återigen, jag vet inte hur mycket det träffar. Ja, det träffar en del också. Precis som han är på väg fram med foten. Frispark förstås för Hammarby. Där har ni honom, Sebastian Eguren. Matchens hittills enda målskytt.
Och vi står Concha nickar. Nu går det en igen. Här ute fanns ingen som kunde ta emot den här passningen mer än Lance Davids. David Johansson snabbt ut på honom. Arnäng. Petter Andersson. Så är det gang. Bra fart framåt. Kunde ha spelat Emil Johansson på vänsterkanten. Jag vet inte om han gick på skott eller om han försökte sticka in bollen till Aitinen. Jag tror det var skott. Han var väldigt trött i den här situationen. Han hade varit nere defensivt och vann ju bollen på ett underbart sätt och sen avancerade framåt. Men han borde ha lagt ut bollen till Emil Johansson som hade kunnat avancera på kanten och slagit inlägg. Lite slarvigt av honom i nästa läge, men den där tacklingen är ju... Ja, den är strålande. Jag höll på att säga världsklass, ja. Men i alla fall oerhört fint. Ja, värd alla applåder. Davids, bra nickskarv upp mot Sjölund. Davids igen. Ja, behåller bollen ett tag i varje fall. Sen är Concha, eller Chanko där och tar det. Paulinho utmanar. Tower undan. Djurgårdare ligger på Hammarbys planhalva. Lance Davis. Lance Davis. Så får... Tacklad där av Chanko alltså. Ja, jag tycker det är en korrekt tackling. Men Lance Davis ser inte när han riktigt kommer in i första läget. Så han sparkar till i nästa läge. Och då blir det ben mot ben eller fot mot smalben möjligtvis. Eller någonting. Han får ont. Fröjdfält har talat om att det ska vara en minut stopptid i den här första halvleken. En halvlek som jag tycker har varit riktigt kul att titta på. Det har varit kamp, det har varit högt tempo. Det har funnits ytor till att spela fotboll också. Det har varit snabba kontringar, snabba övergångar. Och det har i alla fall varit ett mål också. Så att, jag hoppas det kan fortsätta i alla fall någorlunda liknande i andra. Även om tempot brukar kunna ta ut sin rätt till de andra halvlekarna. Och det går ner något kanske. Nej, men en riktigt bra första halvlek, jag håller med dig. Sängin. Hur lyckas han med inlägget? Jo, ganska bra. Arnäng är där och tar emot. Bra nedtagning Sjölund. Mycket bra gjort. Tomat. Concha. Arnäng. Sista som händer i den första halvleken. Så där går signalen. Som förkunnar att Djurgården ligger under med 1-0 mot Hammarby efter halvlek nummer 1. Målskytt alltså Uruguays bidrag till den här matchen, Sebastian Eguren, som lurade hela Djurgårdsförsvaret när han tog den där löpningen in i straffområdet och satte huvudet till. När ni såg att Anders Limpar är en av de som sitter på läktarna och tittar på. 1-0 alltså till Hammarby och ett lite överraskande byte som sagt. Att Amoa kom in var inte lika överraskande som att Concha gick ut. Laitinen, nytt inlägg. Och Hörna, Hammarby. Så börjar halvlek nummer 2. 20 sekunder har vi tickat iväg. Haris Laitinen. Ja då, bra gjort av Toray. Och Traoré är den som nickar mot Toray i nästa läge. Ja, den mot Toray som naturligtvis ska ut i de där situationerna. Han är ju
en riktig auktoritet i straffområdet med sin styrka och längd. Ja, hade jag frågat om byte så tror jag inte du hade trott på den här ommöbleringen i Djurgården. Nej, verkligen inte. Och man får en känsla av att det borde bero på att det finns någon skavank på Koncha. Men jag har inte fått några rapporter om så mycket möjligt att det är någon sorts taktisk tanke. Men jag håller med dig, jag hade inte gissat på det. Nej, inte jag heller. Inte många. Plötsligt är alltså Lance Davids högerback. Bollen ur spel. Kingsson får se till att den kommer i spel igen. Lance Davids. Sydafrikanen alltså som fick en svår ögonskada men nu är tillbaka. Inledde som höger mittfältare. Avslutade första halvleken som vänster mittfältare. Och nu är han högerback. Sjölund. Sleiman. Och frisparken, det var inte för Sleimans knuff utan det var en tidigare situation. Ja, och där skulle det vara en avblåsning också. Men det är klart att han ger ju, låter han ju fortsätta spela. Så delar han ut ett gult kort. Och det är Traoré. Efterhand också, det är Traoré som kommer bakifrån där och missar tacklingen, ja. Traoré som har legat enormt hårt på Daniel Sjölund hela första halvlek. Han har inte gett några ytor överhuvudtaget. Han har gjort det väldigt bra också. Och det är inte speciellt bra att han drar på sig ett gult kort i en sån här onödig situation då. För det innebär att han kanske får tänka sig lite mer för här i eventuella fler dueller. Höger fot Komats, vänster fot Sjölund. Det blev det förstnämnda. Andrej Komats. Ja, rätt bra slagen frispark. Något lång möjligtvis då om man får vara petig i och med att Kingsson kan ta den rätt i skopan och det blir ingen stöts, inget olustigt framför honom utan det blir ganska säkert ingripande. Bra gjort av Enrico som har en väldigt kvick steg. Sjölund, Enrico igen. Träffar David Johansson. Mera Enrico, skickligt gjort. Sleiman och Traoré kan inte riktigt samsas om vem som ska slå undan den där bollen. Så då blir det Enrico på nytt. Och det där ville han ha. Och det fick han. Hörna. Ja, mycket bra inledning av Djurgården här. De visar aggressivitet. Och trycker på ordentligt framme och stressar Hammarby-spelarna. Och den där situationen där med Sleiman och Traoré som sparkar bort bollen samtidigt. Fast det inte finns någon Djurgårdsspelare i närheten. Det innebär ju då att känner sig lite förvirrade. Paulinho nickar undan. Och så får han bollen till Schenks i nästa läge. Och där har vi en ny varning. Naturligtvis. Ja, en solklar varning. Och känner att om Paulinho kommer förbi här så är det en klar målchans. Man får hela ytan att löpa på. Och känner sig tvingad till att göra spelförstörelse. Och så presenterade sig alltså Patrick Amoa i den här matchen. Han som kom in här i den andra halvleken. Kunde ha börjat bättre. Petter Andersson, Laitinen, Paulinho, det där är bra spel. Sengin. Ja, ett par Hammarby-spelare vid den bortre stolpen. Som står och vinkar, men jag tycker inte det är fel ändå att Sängen går på ett skott i det här läget. Har en bra yta och Tower går inte upp och stressar på något sätt utan han håller allt för långt avstånd mot Sängen där. Volymen bara stiger på de sådana som gör. Ljudvolymen stiger som sagt var. Hammarby-klacken är det som dominerar just nu. Och Hammarby leder fortfarande 1-0.
Kose Hazard trycker till Traoré så att det blir inkast för Djurgården. Och då kan de på nytt försöka hitta in i Hammarby straffområde. Men det är ett missförstånd mellan Davids och Enrico. Leiman ut till nytt inkast. Intensiv inledning av den andra halvleken. Precis som det såg ut i den första för övrigt. Traoré vinner nickduellen mot Kose Hazard. Men det är lite stressat där nere som ni ser. Komart. Amboa. Ja, det gör han bra. Rakt upp i bröstet på Traoré med det skottet. Ja, men han är vältränad så han klarar av att ta sån där smäll. 20-åringen Patrik Amboa som var utlånad i fjol till Assyriska i Superettan. David Johansson till Egoren. Ja, det är bra. Här kommer han igen, Sebastian Egoren. Ja, fel fot. Fel fot. Annars ett bra agerande där han ser Petter Andersson spelar upp den och får tillbaka den på ett tillslag i ett bra skottläge. Snabbpunktade Enrico på nytt. Som inlett väldigt inspirerat här i den andra halvleken. Emil Johansson. Tuff duell, Ottesen, Paulinho. Johan Arning. Komart. Sjölund. Power är en bra löpning. Kommer inlägget. Ja, det gör det. Och det är också bra. Kingsson drar ner den bollen. Han svävar lite för mycket den där bollen för att ska kunna hota. Blir det lite hårdare så blir det lite svårare för Kingsson att kunna bedöma bollbanan också. Ja, det blev en lura istället för en missil. Exakt. Leitinen får Emil Johansson utanför sig. Föredrog att spela tillbaka in mot Egore. Sleiman. Davids. Fortsätt spela sig i Fröjdfält. Och det gör de ju, som ni ser, på den där lilla, lilla ytan. Och jag tycker Fröjdfält gör rätt där också. Djurgårdarna säger att Hammarby-spelaren står ju för nära. Men Davis slår ju den där frisparken så tidigt bara för att Hammarbyaren står där. För då han provocerar ju. Han markerar ju för sig lite grann där och... Ska man gå efter reglerna så ska det väl i och för sig egentligen vara ett gult kort där, men Fröjdfält går inte alltid efter reglerna, inte de svenska reglerna vill jag få säga, men han försöker låta det rulla på lite. Och jag kan tycka att man tar rätt. Mattias Konka, mycket riktigt var han skadad, ett kraftigt lindat baklår, eller hela låret är förstås lindat, men det var ju baklåret som det sträckte till och det är därför han sitter där omklädd och inte spelar vidare. Så då var ju inte bytet sådär fullständigt sensationellt. Nej, och det var den känslan man hade också. Man någonting måste ska mycket hända till om man gör ett sånt byte. Ja. Och Karlsson har ju varit genomgående en av Djurgårdens bästa spelare den här säsongen. Och som ni hörde Jens Fjällström säga i pausen också, kanske den som är, eller var i varje fall allra mest aktuell för proffsspel någonstans ute i Europa efter den 1 juli. Frisback då, Kingsson. Direkt ut till inkast. 33-årige Hammarby-tränaren Tony Gustafsson. Igoren. Leitinen. Ja,
agerat av aning där han styr upp två situationer och till slut fixar till ett inkast åt sitt eget lag. Massor av inkast just nu. De första 10 minuterna i andra halvlek påminner väldigt mycket om de första 10 den första. Enrico. Piggast av alla här i inledningen av halvlek nummer 2. Davids. Och Kingsson på nytt. Tätt sammanpackat på mittfältet. Det är trångt. Det är svårt att få någon riktig kontroll på spelet för spelarna. Mycket aggressivitet. Många närkamper. Och därför många avbrott i spelet. Frisparkar inkast. Amoa. Snabb och kick. Och skottvillig. Det har ni märkt redan. Här sticker han igen. Får bollen av Davids, får den för långt ifrån sig. Arnäng i nästa man. Jons Kusiasare, Sleiman undan. Upp mot Paulinho. Gör det bra, mycket bra till och med. Sengin. Vänder mot Laitinen. Ja, det där tror jag var meningen som en passning faktiskt ut till Petter Andersson. Jag tror också, yttersidan och träffade med bristen. Så då blev det någon sorts halvdansskott istället. Det visade inte riktigt självförtroende, Laitinen. Fanns en yta att gå in i själv med bollen och försöka söka skott. Eller för att se till så att det blev rörelse i Djurgårdens försvar och kunna skapa någonting. Tower, Kingsson. Ja, det var en säker. Hård satsning av Jons Kusiasare. Som höll på att gå rakt in i stolpen. Gjorde han det också kanske? Ja, lite illa gjorde han sig i den där satsningen. Se vad som händer. Fastnar på Sleiman. Ja, slår möjligen i höften lite grann i stolpen. Men det är väl luften mer som går ur honom när han går ner på mage där. Får en liten smäll i luften också när han är, och det kan vara även det som påverkar lite grann. Ja, det gör att han inte landar riktigt som han hade tänkt sig. Det var Sleiman som var på honom lite grann. Jons Kusiasare, en riktig fighter. Kingsson håller nollan än så länge. 1-0 till Hammarby. Snart timmen spelad av den här matchen. Enda målskytt eller målnickare alltså. Uruguays Sebastian Eguren. Som ju inte var något direkt oskrivet fort när han kom hit till Allsvenskan med 17 A-landskamper i Uruguay bakom sig. Laitinen till Paulinho. Paulinho tappar bollen. Vinner tillbaks den. Och vi har 2-0. Petter Andersson, en riktigt krånglig situation. Det är Eguren igen förresten. Sebastian Eguren är den som håller sig framme. Och han snubblade sig verkligen igenom Paulinho. Ja, det är ett otroligt märkligt mål där Paulinho gör allting fel i den där situationen. Men lyckas ändå få med sig bollen fram. Och till sist ett så härifrån som det ser ut i alla fall taffligt ingripande från Tadembo Toray också. Och så kommer den ut då till Eguren. Han som inte kan missa det, för han är upp ett mål. Ja, precis. Fast det ser ut som han kommer lite konstigt till också. Mycket, mycket bra gjort av Lightning också. Men titta här på Paulinho som snubblar. Och den tappar Tadembo Toray ut bollen, ja. Ja, men det är, jag ska inte skylla för mycket på honom som det ser ut. För att det är väl Lightning som är där framme på honom. Och stör också ja, precis det framför. Och det är inte helt enkelt att hugga den bollen. Men ett mycket, mycket märkligt mål som sagt. Och Jens var ju innan matchen inne på det här med Paulinho och bollmottagning. Och det här var som sagt, han gjorde allting fel. Men så halkade han sig fram och det blev rätt till slut. Ja, och så har vi en tvåmålsskytt i Sebastian Eguren. Och en kontring, 4-3. Petter Andersson. Paulinho, som inte är riktigt vän med bollen. Power bryter. Komat. 2-0 Hammarby.
Två mål alltså, Sebastian Igore. Ja, Djurgården bjuder fortfarande. Vi pratade om det första halvlek att de här kontringslägena, och det börjar bli likadant här nu andra. Djurgården inledde ju rätt bra här i den andra halvleken, men lyckas inte skapa något sådär riktigt farligt trots allt. Men, och nu har det öppnat upp sig lite igen för Hammarby att kunna vänta och sen så vänta in misstag från Djurgården. Timme har de på sig, Djurgården, för att reparera det här. Traoré. Ja, jag måste hålla med om att det var ett ytterst märkligt mål. Paulinho med jätteläge, och så gör han som sagt på allt fel. Snubblar hit och dit och missar bollen, men ändå blev det rätt. Kovac omkull. Spelet går vidare. Fördelsregeln gäller. Sjölund får inte fram den avslutande passningen. Den viktigaste passningen. Power stoppar. Obstruktion. Frispark. Djurgården. Jag måste lyfta fram också. Hammarby var inne på Traoré tidigare med Sleiman. Och Chanko som spelar lite strax framför dem och stänger ytor centralt där. De offrar sig, slänger sig upp i duellerna aggressivt in i varenda sekund. Och jättesvårt för Djurgården att göra någonting i närheten av straffområdet. Har det väldigt obekvämt. Davids Amoa. Får se vad Amoa kan göra. Han är ju väldigt kvick i sina rörelser. Ja, hörna igen. Och det är mest hörner som Djurgården har fått ut av sitt anfallsspel hittills i den här matchen. Sjölund igen. Och så massor av folk runt Kingsson. Som Hammarbyarna lyckats lika bra med att hålla undan Djurgårdarna som de lyckades med det i den första halvleken. Ja, Kingsson kommer fram på... Enrico kommer inte riktigt åt. Emil Johansson aggressiv. Amoa. Kovac. Ja, två stycken eleganta tvåfotare. Men passningen lyckas inte riktigt. Traoré. Petter Andersson bjuds på en riktig luftkur av Johan Arne. Ja, det var en hel del sådana där situationer nu där mycket, mycket vilja, eventuellt möjligtvis lite frustration också från Djurgårdsspelarna. Men det är lika från båda håll, de satsar ordentligt. Och det här är ju, båda kom ju med dobbarna in i den här duellen, det ser värre ut än vad det är som jag känner. Jag håller med dig. Petter Andersson satsar lika mycket som Arning. Men det är han som råkar mest illa ut eftersom han kom så högt upp i luften och landade på ryggen. Så definitivt rätt av Fröjdfält att inte dela ut något gult kort. Så här gick det till. Så här kan man också göra alltså. Ja, det är, Djurgården har ju maximalt oflyt i den där situationen, vi bara konstatera. Och Hammarby maximalt flyt. Ja, precis. Och Paulinho, precis när han ska gå med skott med vänstern så missar han den. Hallå, hallå.
Toral. Lance Davids. Minuterna tickar undan för Djurgården. Tiden talar ju allt mer för Hammarby förstås. Aning. Kovac. Amoa misslyckas med den där passningen. Ny kontringsmöjlighet då för Hammarby. Paulinho och Petter Andersson. Petter Andersson nu. Försvarsmässigt, men Hammarby skapar ny möjlighet. Emil Johansson, Petter Andersson skjuter, försöker skjuta i varje fall. Ser det ju ganska säkert ut för Hammarby, men det återstår ju fortfarande drygt 20 minuter av matchen. Och vi vet ju hur snabbt det kan gå. Kommer ett Djurgårdsmål så är situationen en helt annan genast. Jag tror att så länge Hammarby orkar hålla upp aggressiviteten i det här och orkar gå in i duellerna, orkar ta övergångarna och väl vinner boll, då tror jag att de har väldigt stora möjligheter att kunna orka in det här ända in i mål. Ja, just nu har de en väldigt bra kontroll på det som händer där ute. Emil Johansson upp mot Petter Andersson. Ottosen, Davids, Eguren gör det väldigt bra igen. Sebastian Eguren. Kovac, jag tror att Eguren var ute efter en hörna där, men han träffade inte djurgårdarna. Och så startade han en djurgårdskontring istället, men den stoppas ju mycket effektivt av Lulu Sanko. Ja, det var det jag nämnde förut. Sanko har varit riktigt bra tillsammans med de två mittbackarna. Enormt aggressiv och stängt av många ytor där. Ett av den spelaren som syns hela tiden kanske för det sköna ögat så att säga, men gör enormt mycket nytta. Paulinho. Ja, det gör han riktigt bra. Paulinho. Sådär ja. Bollkontrollen är tillbaka. Inget snubblande den gången inte. Han gör en bra skottfint. Även om man brukar kunna säga att försvarsspel får inte se ut så där. Man får inte chansa in och sälja sig på det där sättet. Utan man måste stå bättre. Men han gör det bra i och för sig, Paulinho. Det ska man ändå ge honom. Sengin, bra läge. Var oerhört hur fri de släppte honom. Det måste ju till en bättre markering och det tror jag att Dembo Toray också reagerar på. Ja, den är på. Riktigt arg, Dembo Toray där. De står och skäller på varandra. Djurgårdsspelarna. Hörna på nytt då. Och det är en bra hörna på nytt.
Eguren. Så krockar han, kolliderar med en djurgårdare och får ett gult kort. Tror det var mer en olyckshändelse. Koivasto som säger att det där var en armbåge, men jag tror inte det var medvetet. Här har ni det igen. Nej. Det råkar ju bara bli så. Men gult kort blev det för tvåmålsskytten. Ja, det är samma sak där som jag nämnde med Traoré förut. Det innebär att man blir... Man kanske måste släppa lite på aggressiviteten i vissa situationer. Och det kan ju leda fram till chanser för Djurgården. Djurgården som släpper upp ytterligare avbytare. Har ju nigerianen, den unge från utvecklingslaget, Kennedy Igbo Ananike på bänken för första gången, som har gjort succé i utvecklingslaget och de gånger också när han har fått hoppa in i träningsmatcher i A-laget, visat en oerhörd förmåga att göra mål. Det är det som Djurgården behöver just nu. Petter Andersson här ser ni, får behandling. Arnäng, Hammarby just nu alltså med 10 spelare på planen. Det ser ut som en kota som hamnar lite snett där. Håller på nästan med kiropraktik nere vid sidan. Ja, han får ordentlig behandling, Petter Andersson. Men är på benen igen. Du kan göra lite gymnastiska övningar för du är kotan på rätt ställe igen. Fast Davis då beredd att eventuellt komma in här, så det kanske blir ett ändå där. Just det. Charlie Davis. Ja, de tar beslutet där på en gång. Petter Andersson går och sätter sig. Charlie Davis beredd på inhopp. Och det är väl inte alldeles fel nu när kontringarna blir fler och fler för Hammarbys del i takt med att Djurgården går på det här sättet. Enrico skjuter. Nej, det kan precis som du säger vara helt perfekt läge för Charlie Davis att komma in med sin snabbhet. Oj då! Här offside. Det är vinkat och det är frispark för Hammarby när Lance Davids, högerbacken i andra halvlek, plötsligt är mitt forward. Han följer en löpning hela vägen fram där. Och ja, det är ju offside. Här kommer chippen. Och ja, ja, det var ett snyggt sätt att visa att det var offside på. In alltså med Charlie Davis. Allsvenskans målsumpare nummer 1 den här säsongen. Och i den svenska cupen mot Norrköping satt han någon sorts rekord i målsumpningen. Och Petter Andersson lindas om. Charlie Davis. Ja då. Tar sig fram till chansen, får inte den där rätta träffen, men han gjorde det bra när han följde med bollen där. Ja, genial passning också av Eguren. En yttersida lägger han in i den där ytan och Charlie Davis gör det mycket, mycket bra när han skapar sig den där ytan. Släpper bollen mellan bena och tar sig runt. Får på ett hyggligt skott för att vara lite snäll. Ja, absolut. Sjölund stoppas av Traoré. Det känner vi igen. Power. Kvarten kvar nu. Jons Kosiasar, här är läget. Rasslade sig förbi Sleiman, men fick inte den rätta träffen. Nej, det går de bort sig lite då, eller Sleiman kommer fel i första brytförsöket där, och det gör att Kosiasar får den här möjligheten strax utanför straffområdet. Lite turligt för mästaren. Sleiman halkar. Får invänta tillslaget lite och svårt att komma igång då och få den här perfekta träffen. Men det är ett jättebra läge. Han kommer inte riktigt i balans. Precis som du säger, han försöker ställa sig rätt men hamnar inte riktigt rätt över bollen. Publikhavet består av cirkus 23 000 åskådare som ni ser där.
Ny kontring. Paulinho. Davis öppnade för honom med den där diagonallöpningen. Det är bra av Sölvi Ottosson i det här läget, som jag tycker i vissa andra delar av den här matchen har gjort en hel del misstag i sina positioner och hur han går in i duellerna, men han gjorde han det bra. Enrico Davids i samarbete. Davids knockad av Laitinen, blir liggande och Laitinen spelar ut bollen. Här ligger han, Davids. Det är inte första gången idag. Juliusson på väg in. Heidar Geir Juliusson. Där ser ni Laitinen som krockar med Davids. Det är en olycklig situation. Ser ut som att man får lite axel, armbågen någonstans där i ansiktet, men inte alls någon mening med det. Är det ingen något illa menat i varje fall. 19-åring från Island in istället för Erkan Sengi. För att framförallt naturligtvis i det här läget försvara den här 2-0-ledningen med cirka kvarten kvar att spela. Två mål av Sebastian Egoren. Ett i vardera halvleken. Vi har ju sett honom tidigare den här allsvenska säsongen. Heidar Geir Juliusson. Har blivit målskytt till och med vid ett tillfälle i årets allsvenska. Frispark när Komac får en tackling på mittplan. Arnäng ut till Tower. Och just den här nigerianen jag talade om tidigare från utvecklingslaget. Igbo Ananike är på väg in i matchen. Ja, det ska bli oerhört spännande att se det här. Kalla honom för Kennedy kanske. Amoa. Ja då. Kingsson hinner ut för Jons Kusiasare. Arnäng då. Kommer han till skott? Nej. Kovac. Ja då. Och där var Kingsson inte med. Kingsson fick en smäll här tidigare också. När han gick ut och kom något snett in i... Man skulle ta bort bollen. Tillsammans med Kusiasare där och Traoré. Ja, han är otillad redan där, ser man ju. Inlägget från Amoa. Och här kommer Kingsson och här kommer Traoré och här kommer Jons Kusiasare. Ja, han kommer inte upp ordentligt, Kingsson. Och så in då med Kennedy Igbo Ananike. Som har öst in mål i... det där utvecklingslaget i Djurgården. Har också gjort mål som sagt var i träningsmatchen med A-laget, bland annat mot Enköping. Det var ju den matchen när Kirinho gjorde 4 mål helt plötsligt. Och Djurgården gör naturligtvis allt för att få till den här reduceringen till att börja med. Kovac då. Djurgården behöver någonting lite enkelt här nu. De har haft fått kämpa och kämpa och kämpa för varenda yta för att ta sig förbi Hammarby-spelarna. Och det har det jobbigt. Inkastet till Hammarby. Och där är han alltså. Kennedy. Han fick många lovord av Bosse Andersson när vi talade om denne Kennedy inför matchen. Oerhört positiv kille sa han, och med en fantastisk känsla för att göra mål. Han var ju ganska bra själv på att göra mål en gång i tiden. Nuvarande klubbdirektören Bosse Andersson. Ottosson. Davids som reser sig upp efter varje smäll och spelar vidare. Här kommer han.
Emil Johansson upp med bollen mot Charlie Davis som tampas mot sen och Koivasto. På bollen där. Fälls av Koivasto. Frispark förstås. På gränsen till gult kort kan jag tänka mig. Ja, utifrån några av de andra gula korten han gett tidigare så tycker jag inte det hade varit fel att gett det, för att Koivasto inser att han blir ifrånsprungen, han är lurad helt enkelt och använder kroppen och armar och vad nu har tillgängligt för att stoppa upp Charlie Davis. Så det är medvetet. Ja, och jag tycker nog att det borde ha varit ett gult kort där. Lolochanko vid frisparken. Lämnar över till Emil Johansson. Power nickar upp bollen på nytt till Sanko. Bra växelspel. Ny oerhört frän tackling. Power den här gången och här kommer det gula kortet. Jan Power. Och David Johansson, ja det var inte mycket att snacka om. Han har varningsrekordet där i Djurgården. Det var hans femte varning alltså. Han har varit avstängd en gång redan. Ja, han kommer in sent helt enkelt. Så hinner inte in. Tuffa tacklingar just nu. Fortsätt spela sig i Fröjdfält. Två Hammarby-spelare ligger utanför Djurgårdens straffområde. Nej, nu är det mycket smällar här ett tag. Nu är de inte glada på varandra. Lance Davids. Amoa. Enrico får ner bollen där borta. Kommer han runt också. Han spelar in till Sjölund. Han tyckte delar av publiken. Hammarby Lacken kan ta emot bollen och fortfarande ligger han där. Egurell. Han får en tackling precis när han klackar bollen vidare och är inte riktigt beredd på att han ska få den här smällen. Och samtidigt fick i efterhand så att säga Heydar Gay Juliusson ett gult kort för smällen som han delade ut på mittplan. Ja, det var väl någon sorts revanschbehov där. Han var irriterad på det som hade hänt innan och att det inte blev avblåst, så går han in och tar det. Och där hade Djurgården lite möjlighet, för det tappade Hammarby positionsspel, koncentration och fokusering, och det kan vara det som gäller. Så det där är Gurén, han har inte alls blicken på Davis när han kommer. Så å andra sidan inte ut som att det tar sig där väldigt mycket. Och det där är en kapning om. Aning på Leitinen. Bollen upp mot handen på Sleiman faktiskt. Ja, ja, det är en sån här svårbedömd situation. Någon avblåsning kom inte, så någon straff blev det alltså inte. Ja, det händer rätt mycket som ni märker. Egurén. Han måste ha trampat snett eller någonting i nästa, för att jag tycker inte att det ser ut som att det träffar så hårt själva smällen, men kommer ju med dobbarna före där. Ja, det är en stämpling, va? Ja, det är en riktig stämpling. Ja, det är på foten där. Mm. Rakt ner på framdelen av foten. Och det känns ordentligt som ni ser på Egurén. Ja, då förstår jag att han haltar. Gamle storspelare. Han är fortfarande storspelare, men i poker numera tror jag. Hans Eskilsson. Och det regnar igen över Solna. Precis som det gjorde halvannan timme före matchen. Det har varit omväxlande strålande solsken och regn denna dag i Stockholm. Nej, nu måste Djurgården få in den här första bollen för att det ska kunna hända någonting här i slutet. Mm.
De fightas ju för det, som där nere vid kortlinjen, Igbo Ananike till exempel. Lance Davids igen. Oerhört ostrukturerat spel för närvarande. Ja, det är oerhört mycket vilja just nu och inte mycket annat. Nej, precis. Det är i princip bara vilja. Och nu Paulinho kramp. Det där är ingen höjdare, det kan jag säga. Eguren som nyss haltade ut är den som tar hand om Paulinho och hans kramp. Ideliga avbrott för skador, kramp, frisparkar i det här läget. Ja, det gynnar ju naturligtvis Hammarby för att Djurgården får ingen möjlighet att få lugn och ro och bygga upp någonting, utan det blir stopp och så ska man börja om igen och så blir det stopp och så ska man börja om igen och det, då handlar det bara egentligen om tur och flyt att man ska få fram bollen någonstans. Paulinho bärs ut. Ja, de har ju ett byte kvar i alla fall. Vi lär ju få ett ordentligt tillägg i den här matchen. 1-0, Sebastian Eguren. Och 2-0 efter Paulinhos Chaplin-nummer här när han snubblar sig fram. Så att Eguren får en ny möjlighet att göra mål, och göra han förstås. 2-0 Hammarby, 2 gånger Sebastian Eguren. Lance Davids, oförtröttlig där från sin kant, kommer gång på gång. Och nu sprang han ner Suleiman Sleiman och det gjorde också ont. Så nu är det Sleiman som ligger där. Och är han på kramp också, han ser också det faktiskt ut som. Ja, de har sprungit mycket i den här matchen allihopa, men nu blåser det inte Freudfeldt, så nu gäller det att han tar sig upp i alla fall. Försöker fixa det på egen hand. Det var ju viktigt för Sanko att inte fortsätta med sjukvården där utan gå in i spelet igen. Annars har de varit två man som har varit upptagna av krampsituationen. Tower, Amoa. Ja, det där var en bra chans. Riktigt bra chans. Ja, ett bra inlägg. Ja, det var det. Intressant också. Ja, jag ska ta inlägget igen på reprisen. Bra skruv på den. Dyker ganska bra också. Där bör Amoa göra mycket, mycket bättre. Där har de ett läge att kunna få in en boll och kunna sätta ordentlig press sista minuterna. En annan liten detalj jag såg tidigare, Sevan Eguren. Hans ska säga, ledaregenskaper där när det här händer med Sleiman. Direkt så bara skickar han upp Chanko och går ner och tar den här positionen själv. Tar det på eget bevåg att jag sköter det här. Fem minuter återstår. Under tiden som allt detta har pågått så kanske ni har sett också att Thor Gunnarsson har kommit in. Ja, dessutom så har man då plockat upp Sleiman längre upp i plan där han kan få linka omkring med sin kramp och så inte ta några chansningar, utan då är Guren nere som mittback istället då i slutskedet. Just det. Där är han och där är Gunnarsson och där är Sanko. Och Emil Johansson. Och där kommer Lance Davis som ser till att den ena efter den andra av Hammarby-spelarna får ont på ena eller andra sättet. Och till slut så reagerar Emil Johansson. Ja, det är otäcka situationer här när man får tackling precis när man går och slår till bollen. För då har man inte riktigt kontroll på vad motståndaren gör. Normalt så tar man ju en reflex att man hoppar upp när man vet att det kommer någon. Men här kommer han snett bakifrån och Emil har ingen möjlighet alls egentligen. Möjligtvis någon sorts split vision att han ska kunna uppfatta det på det. Men det här tycker jag är en mycket, mycket full tackling. Han kommer snett bakifrån och jag tycker att det där är... Han får ett gult kort nu. Ja, och jag tycker nästan att det där skulle kunna vara värt ett rött kort också. För det är fult. Det där kan orsaka rejäla skador. Han var ju väldigt ofta varnad, ofta avstängd förra säsongen, David. Och jag läste någon tidningsartikel idag att han var närmast överraskad över att han bara hade en varning den här säsongen. Nu var han två. Charlie Davis. Bra.
Ja, det är imponerande att se ändå viljan ifrån båda lagen. Djurgården vill bara inte ge upp. De kämpar och sliter och försöker och river och springer och försöker göra precis allting för att komma in och få ett mål och kunna få lite kontakt. Men återigen, jag måste berömma Hammarbys försvarsspel. De här två mittbackarna, och nu Sleiman som har gått längre upp, och Chanko, de har stängt till fullständigt där. Och ytterbackarna också klarar sig bra, men jag tycker framförallt att det är centralt med aggressiviteten där de har inte lämnat en enda yta i princip. Ja, det är riktigt. Oerhört bra försvarsinsats av Hammarby rakt igenom hela matchen. Det har varit ett par halvchanser för Djurgården, inte mer. Sleiman är där nere och fixar en hörna. Och det är ju på grund av, eller tack vare krampen, som han då plötsligt har blivit anfallsspelare, Sleiman. Kanske han har möjlighet att göra ett mål här i slutet, och det är det han alltid får höra, att han aldrig har gjort ett mål. Två minuter kvar av det här laddade derbyt som Hammarby alltså leder med 2-0. Frispark, Arnäng. Och Hammarby-klacken hörs naturligtvis allra mest och bäst just nu. Det är alldeles tyst nere hos Djurgårdsklacken. Av lättförklarliga skäl. Kanske lite sent att prata om spelare som inte har varit med i den här matchen. Men så som matchbilden har blivit så hade det kanske inte varit helt fel för Djurgården att ha haft Mikael Dahlberg. Lång, stark huvudspelare som man hade kunnat lägga upp bollarna på och skarva vidare och kunna hålla ifrån. Mattias Jonsson. Ja, naturligtvis Mattias Jonsson. Han är borta lite längre så att därför har varit borta en stund. Så därför jag inte tar upp honom, men det är självklart att man saknar honom. Ja, det har blivit lite för lättviktigt där framme i Djurgårdsanfallet. Sjölund som är så skicklig normalt sett tar emot bollen och vänder runt och sen skapar sig egna ytor till avslut, till passningar. Det har inte alls lyckats då just med att Hammarby spelar legat så oerhört nära honom hela tiden. Så han har inte fått några ytor till att klara av det. Tony Gustafsson med ett stort leende på läpparna, såg ni. Och det kan han ju ha nu när vi går in i slutminuten. 2-0 Hammarby. Ja, jag tycker Hammarby vinner den här matchen fullt rättvist. Om vi tittar nu på andra halvlek. K-match. Ganska bra träff den här gången också. Första halvlek tycker jag är relativt jämn. Kanske möjligtvis lite Djurgården. Övertag i spelet och i initiativ. Men Hammarby kontrastarkt. Men här i andra så tycker jag att Hammarby är det starkare laget. Och fysiken tycker jag avgör. Och sen naturligtvis mittfältsspelet med Eguren och det här jag redan har varit inne på med försvarsspelet i mitten centralt. Och jag håller med dig också när du berömmer Djurgården för deras inställning i matchen. Den var det inget fel på, men de fick inte till spelet. Nej, jag tycker helt enkelt att det är Hammarby som är mer gedigna. Djurgården, insatsen i arbetet kan ingen klaga på. De gör verkligen allt de kan. Men det är Eguren som är den stora segerherren i det här derbyt med sina 2 mål. Hammarby vinner mot Djurgården med 2-0 och tar sig då upp i tabellen. Visserligen bara ett steg, men är bara 1 poäng efter Djurgården istället för de 7 poäng som det kunde ha blivit.